en av de här sakerna som jag tror att den som har Dead by April första gången reagerar på, det är att syntar i metal, akustiska pianon, alltså ljudeffekter. Mm. Det pyntas en del, om man säger. Ja. Det är en grej. Men du använder också syntar som alltså har rytmiska element gentemot gitarrer i den här, till exempel. Mm. Berätta hur du har tänkt. Absolut. I den här låten så har vi det här gitarriffet. Vi kanske ska spela upp först. Ja. Prata sen. Absolut. Och den melodin har jag då valt att bygga upp också i en syntdomän, helt enkelt. Och de låter så här tillsammans. Jag skulle ändå vilja säga att syntarna i just den här låten, de är lite mer anonyma kanske än vad de brukar vara. Det är lite liksom, gitarrerna blir lite mer framträdande här, och just att syntarna inte på de här partierna inte lever sitt egna lilla liv, så att säga, utan de backar upp gitarrerna, helt enkelt. Mm. Vad är det för syntar du brukar använda? Nu ska vi se, nu de här nerbounsade, men mina absolut go-to-syntar är ju Nexus 2, Gladiator, Silent, fantastisk synt. Sen är det också kul att liksom leka med så här Logics egna syntar och lite allt möjligt blandat annat också. Mm. Sen har du ett annat parti i den här låten, vet jag, som är, apropå udda infall eller inslag, kommer ganska högt upp på den topplistan. Du får berätta själv. Ja, nej, men det får man nog säga, för att det är första gången i DBA-soundet som det kommer in typiska då dubstep-element. Och vad som var viktigt för mig i det här partiet, det var att... Alltså, kan man inte ställa frågan varför först? Jo, det är också en rimlig fråga, men jag tror att svaret kommer här också. Och då, okay. För att det är ganska tungt parti, helt enkelt. Det här är liksom mitt parti till låten, och det är tungt, det ska vara liksom... argt, man ska lyckas med och nästan inte kunna sitta still, va, när man hör det. Och då funderar jag för mig själv, vad finns det för någonting jag kan addera för att bara ta det här till nästa nivå? Och då slog det mig att jag upplever i alla fall att det ligger väldigt mycket liksom mörk, tjock energi i liksom dubstep-världen. Jag tycker det är otroligt häftigt, men då var det också viktigt att integrera liksom det soundet med det befintliga soundet, så att inte det här partiet blev ett dubstep-parti med liksom dubstep-virvlar och allt, ja, med det typiska dubstep-soundet då. Och jag tycker att jag nådde min vision där. Jag är jättenöjd med det här partiet. Och detta har inte du producerat själv, eller hur? Precis, jag har till en början gjort demoversioner här då. Och så har jag skickat iväg det till en dubstep-producent som då har utvecklat detta och tagit det vidare och levererat detta till mig. Och jag är verkligen supernöjd. Okej. Okay.
Visst. Så kan det låta. Och det som sagt, det är ett ovanligt inslag i DBA-soundet. Men jag tyckte det var väldigt, det var roligt, det var spännande, det var stimulerande att testa någonting nytt sådär. Och jag tycker att det liksom, det flyger ordentligt. Mm. Verkligen. Finns det ljud att prata om? Finns det... Ja, det gör det absolut. Det första som jag fick göra i med de här, nu ska vi se, så vi hittar dem också, syntarna, det är att skära. De här syntarna har väldigt mycket sub- och basfrekvenser i sig. Och i en typisk dubstep ljudbild så blir ju det otroligt mäktigt. Mm. Men det funkar liksom inte. Det är ju ett väldigt så här syntetiskt och elektroniskt ljud och sound och ljudbild. Och den blir liksom ganska utmanande att tillämpa i en sån här mer autentisk ljudmiljö, eller när det är mer akustiska instrument åtminstone. Så att då, det var verkligen, det fick jag börja med. Och ni kan se här kurvorna på de flesta av de här dubstep-syntarna. Det var bara att börja skära liksom. Men också boosta där det behövdes. Hög, mid, diskant och så vidare. Ja, precis. Utöver det så har jag inte gjort så mycket. Det finns en, den här pluggen är väldigt populär just i dubstep-världen. Det är en liten, vad ska man säga, den har lite allt möjligt, men den kan förstärka liksom dubstep-karaktärerna i vissa av liksom så syntljuden. Så den var jätterolig att leka med också. Mm. Ja, utöver det så har jag inte gjort något mer med dem. Då nyper vi här.